Mitt namn är Martin Mutumba. Jag spelar AIK fotboll. Jag är med i projektet Ge tillbaka. Och därmed stöttar jag aktionen som kommer att hållas i Hjällbo. Det är viktigt att alla engagerar sig i det viktiga arbetet för att stötta ungdomar i Sverige. Jag kan och vill vara med. Frågan är, kommer du vara med?